Det finns en gammal jordbruksfastighet utanför Piteå som sägs påverka familjer som bor där så pass mycket att de vissa gånger i frustration skriker rakt ut att det ska sluta. Det sägs att en man har hängt sig i ladan i en av balkarna. Vem denna man är försöker man ta reda på. De som bor här upplever ett enormt obehag när man försöker vistas i ladan. Och de som befinner sig där inne vill att man snabbt ska lämna. Familjen rapporterar att de ser gestalter i och utanför husen som tittar på dem, och känslan inne i det förfallna huset är att det är barn. En pojke och en flicka. Utanför husen så är det en man som står vid husknuten och iakttar dem. Pojken i familjen som har sitt rum på bottenvåningen närmast köket pratar med någon som de inte kan se. På denna mark stod tidigare en gammal Norrbottensgård som tyvärr brann ner. Och lågorna tog med sig en kvinna och hennes barn som aldrig hann ut. Kanske är det dessa osaliga andar som fortfarande hemsöker husen. Då har vi tagit oss in här i Piteå, den här jordbruksfastigheten. Egentligen är det ju 3 fastigheter. Det är ju den här och sen den lite mer nedgångna. Och så har vi ju ladan också då. Jajamän. Så att mycket att utreda. Alltså det är ju specifika grejer som händer. Vi ska fokusera på dem. Vi ska titta om vi kan få de här fenomenen att ske. Men det vet vi inte. Det kan hända nu, det kan hända när som. Men vi har haft små saker som har hänt innan vi har startat här. Jag tror vi har fångat en skugga till och med på övervakningen. Och det fick oss allihopa hoppa till. Det var väldigt intressant att se det. Det har vi faktiskt inte tidigare fått dokumenterat. Inte på det här sättet. Vi har sett det tidigare. Ja. På Safari-utredningen. Då spelade vi inte in det. Nej. Men nu hade vi på inspelning som tur var.
Så den var väldigt, väldigt speciell. Helt klart. Jag tänker så här, nu är det ju ganska mycket utreda här och många rum. Och så är det ju specifika fenomen de säger händer här. Så jag tänker vi ska försöka gå på de hotspotsen vi har. Och ska vi börja i köket också? Jag tycker vi ska börja i köket, men vi ska också fokusera på ett speciellt rum. Där en liten kille får saker till sig. Han pratar om med någonting egentligen innan han går och lägger sig. Han ligger och babblar i det här rummet. Och han får också information som inte är så positiv. Nej. Så vi ska gå in och försöka adressera det här. Men de tror också att det är en liten flicka som går runt. Men vi får se. Det är kanske någon som försöker visa sig som en flicka, men jag vet inte. Ja, vi kollar med det. Jag tycker vi börjar i det rummet. Yes, vi går in här. Ta med oss lite verktyg. Jag tänker om det är en yngre energi. Jag tycker vi lägger rem till den där. Och så får vi se om den kan knuffa ner. Du kommer köra kommunikation. Ja, men jag tänker lite grann för han får till sig en massa meddelanden som inte är så trevliga. Nej. Så ifall den vill kommunicera med oss, det som nu är här. Och precis, och det är bara rakt igenom den här dörren. Och ja, det måste vara hemskt som förälder att ligga och höra på. Han pratar om allt möjligt där inne. Kan säga det, i köket där vi är nu, vi har ju en övervakningskamera här också bakom mig. Och här har vi ju då den här lådan framför allt som dras ut och de här knivarna flyttar och byter position. Precis. Och hamnar in i ett annat skåp. Det är helt otroligt. Ja, det är ju... Så kan vi fånga det, är ju helt underbart. Det är holy grail av alltihop. Men det är som sagt, vi har massa instrument. Vi har själva utrustningen ligger här så vi kan alltid gå och hämta mer. Det är inte jättestort, det är det inte. Nej. Vi kommer plocka på oss lite instrument. Vi måste ta på oss jackor. Det är kallt där ute och det är kallställt i det andra huset. Plus den här ladan då. Precis. Men just nu är vi inne i värmen. Men vi går in här. Funderar på om vi ska ha ett verktyg igång. Men jag tänker... Om du startar den där egentligen och direkt öppnar dörren får vi se vad som sägs. Ja, jag tänker också PDAn. Paranormal Direct Answer. Precis. Den funkar ju ifall någon kommer till höger eller vänster som lyser rött och grönt. Precis, men vi preppar hela rummet och så kollar vi vad som händer. Shit, vad rädd jag blev. Vadå? Jag kollade direkt höger. Ja, det ser ut som någon stod där. där. Jag trodde det var någon som stod där. Där så är det lite som man bara satt längt ett skynke över någon. Så som en av de värsta skräckfilmerna. Man säger bara ett skynke så ser det ut som en människa under. Ja. Men det är som sagt, här ligger han och sover. Han hör massa grejer och han pratar tillbaka till det. Men jag provar lägga ut. Börja med PRSen, både statiskt och REM-funktionen. Ja. Det skulle jag inte ha gjort. Vad säger den? No. No, jag ska inte ha stoppat dit. No. Okej. Jag kommer lägga med saker här som du kan röra och knuffa bort. Känner du igen den här nallen? Vill du knuffa bort den så gör det. Bara klapp till den. Inkludera den. Är du inkluderad i den här familjen? Är det det du känner? Jag har rysningar bakom mig. Jag har rysningar bakom mig. Också här. Du är inte inkluderad i den här familjen. Jag vet inte vem du är. Du säger inga positiva saker. Jag kommer stoppa en annan sak här som du kan sätta din hand emot eller gå förbi. Så kommer du kunna svara med olika färger till oss. Tillåter. Allowed. Okej. Så alltså det är nästan som att den ger oss... Alltså, ja, det är du som bestämmer. Du som bestämmer, lite så. Vilka rysningar jag fick igen. Ja, det kom igen. Det träffade. Det kommer som vågor så här ändå. Kommer bakifrån. Brukar du prata med den pojken som brukar sova här? Om du gör det, gå till det här blå pulserande ljuset framför oss på sängen. Det är den lilla flickan som brukar säga saker till han som är här. Vi kan säga också så här, vi har ju övervakning nu i de flesta byggnaderna här. Händer det någonting så kommer Lenny ropa till oss direkt. Han sitter i bussen och tittar på övervakningen. Får vi ut något namn så kommer han också titta om han kan relatera med namnet till den här gården. Så får vi också bättre kanske förståelse för vad det är eller vem det är. Får inte glömma bort också, det fanns en Norrbottensgård som är ungefär där ladan är. Där, den brann ju ner. Och där sägs det att en kvinna och 2 barn brann in. Precis, och det är det vi funderar om. Den här flickan har tagit sig in i den här byggnaden som håller också på att påverka den här pojken. Och vi måste testa allting här nu. Vi har inte den blekaste vad vi har med att göra här. Och det kan ju också vara något väldigt, väldigt negativt som har tagit sig in hit. De här rysningarna som kommer, de är intressanta. Ja, men det kommer som en vågor. Älskar. Det är ingenting som, för nu känner jag inte av det, men det kommer som i stötvis. Jag tänkte jag skulle gå och ställa mig, nu är det en madrass på gården. Jag ska försöka gå in här till hörnet tänker jag.
Och det var jag som påverkade där. Nu vill jag gärna att du kommer in hit och visar hur stark du är. Prata till oss också. Öppna gärna en dörr här inne eller knuffa till någonting. Kan vi få ditt namn på den som är här? Är. Ja. Vad är du? Nu kom det rysning igen. Det som det kommer i... Och här är det ingenting nu. Det är ingenting. Jag fick kännas här, precis här. Får jag fråga, kan ni få ett namn? Är. Is. Eller initialer på... Ja, det är svårt att säga i och för sig. Vi har andra saker som händer här också. Vi har ett draperi nere i källaren till duschen. Där de hör den här lilla flickan de tror som hihi skrattar och så slår den i draperiet. Vi ska också testa den teorin när det är en på insidan av draperiet och så står några utanför. Och så ska vi se om den här flickan kan komma in där. Det kommer att vara ett jävla brummande där nere dock. På grund av att de har en... Vad heter det? En avfuktare där nere. Och vi kan inte stänga av den. De vill inte det. Så provar ni på knä här så vi kan få nu. Om det är en flicka som är här. Jag heter Tony, det här är Niklas och Johan är den som filmar här. Vi bara pratar med dig som är här. Vill ingenting illa, vi vet varför du är kvar. Om det är en flicka som är här. Har du dött i den här branden utanför? Vid ladan i den här gamla gården. Tillsammans med ditt syskon och din mamma. Jag hittade en liten tekopp här. Jag ställer den här vid nallebjörnen så kan du röra vid den om du vill. Är du under sängen? Play. Kate. Placate. Vad betyder det? Ingen aning, men det är... Lek först. Ja. Okej, vill du leka med oss här? Om jag sticker ner den här under, kan du ta mig i handen då? Du får röra mig. Vänta, vad fan det där var? Har jag en lampa här? Nej, jag har inte det. Antingen är det något hår eller någonting. Vänta då. För jag fick beröring på mina fingrar. Shit vad det är. Vad fan är det här? Här känner jag någonting. Vänta, jag hämtar ett instrument. Vi har ett perfekt instrument för det där. Som kan ta statiska fält om det är det Tony tar. Vi tar handhållna periskopen till det. Antingen är det ett statiskt fält eller så är det någon form av spindelväv. Får se. Du ser inte. Får du komma runt här? Är du här under? Där. Där. Det är ett statiskt fält. Ja. Är du under sängen nu? Jag kände av din hand eller någonting. Jäklar. Vad Jag som testar spiritbox och se om vi får igenom hennes röst. Alltså det var som någon smekte mina fingrar här. Här. Vad sa du? Tid. Tid. Hörde du det här nyss? Här. Nej, det lät som ett litet... Ja, han var det där. Det var... Hårt. Svårt. Funkar nu. Funkar. Ska jag stänga av den här så länge? Eller ska jag gå om båda? Jag kör båda. Den flicka som är, kan du säga ditt namn? Tack, du är här. Där. Det är både... på båda håll här, både rött och grönt. Alltså det var så lätt beröring över fingrarna flera gånger så här fram och tillbaka. Som, tänk dig en liten... Tänk en barnhand som med fingertopparna, eller med fingerspetsen, drar över fingrarna så här. Och det vandrade mellan... Aldrig känt sådär. Är du kvar där? Får göra det en gång till om du vill. Du behöver inte vara rädd för oss. Men coolt ändå att den här visade på statiskt det jag kände. Ja, det där var... Ställ den där på sängen och få se. Är den på henne? Nej, jag ska inte ha den. Jag ställer på den här. Nu har vi en massa verktyg här som kan ta olika fält. Så om du är här inne nu, kan du komma och sätta dig här i sängen nu, är snäll? Kom upp underifrån sängen. Du behöver inte vara rädd. Jag kör en spiritbox igen. Det var det sjukaste. Jag har fortfarande... Det känns som att hon rör min hand. Var det du som tog i Tonys hand? Någon som... Andas bara.
Så har de akta dig eller bakom dig. Fast nu är det en man som är inne. Wow. Hörde du den? Vad var det där? Wow, alltså gurgla. En tjej. En tjej. Nu kommer rysningar igen. En kvinna. Det är som någon greppar min hälsena typ när jag står med foten på sängen här. Eller får värk. Är det du som rör vid Tony nu? Det var en kvinna där, hon sa något men jag vet inte vad hon sa. Det var ett mörkt som var som gå. Är det verkligen en liten flicka här? Så vill jag att den här lilla flickan ska komma in hit nu. Den är mannen som tog sitt liv. Ute i ladan. Är du kvar här? Det är som går upp. Ja. Eller upp. Ja. Ja. Okej. Stäng av den. Jag kan se den här mannen också. Han ses ju både inne i huset men han står även utanför och bara tittar på dem. Precis. Som är här med en hatt, lite så hatt, slokhatt på sig. Precis, och en vad heter det? En rock. En rock typ. Och så stövlar. Så han står bara helt still. De har till och med skrikit åt honom att nu, vad vill du? Och då går han bara iväg. Det var sjukt. Det var en jäkla häftig känsla där. Men det är coolt att du får ju beröringen och samtidigt får du statigt här som dyker upp där under. Ja. Så det var som jag gick in i, men det fortsatte vandra över fingrarna fram och tillbaka. Får du leka med den nallen eller den här lilla kaffekannan där. Kasta ner dem om du vill. Jag tycker vi gör så här. Vi lägger också våran PMA där. Alltså Paranormal Motion Alert. Jag kommer slå igång en switch här och den kommer då ligga och aktiveras. Så den låter ju. Dra igång den här nu. Så kommer den vara så här. Och då fortsätter den. Tills vi stänger av den. Vi kommer kanske också höra det. Man kan också ha den på bara på rörelse egentligen. Att det rör sig. Så jag sätter den på sängen ifall någonting trycker till den eller sätter sig i sängen. Så om du vill kan du sätta dig där i sängen. Då kommer vi höra det. Ska vi gå ner till källaren? Eller ska vi gå upp till rummet där den här garderoben ses öppna sig? Vi går ner till källaren först tycker jag. Gå till källaren. Och här som ni ser, här har vi ju där familjen brukar gå och duscha. Och det är ju här de hör. Liksom jag kan bara visa hur någon, inte så här, vet du det blir varmt och kallt, då kan ju draperiet åka in. Att det sugs inåt av. Det är ju naturligt. Ja. Men när de står där inne, då får de det här. Som att de slår. Ja. Alltså riktigt kraftfullt. Så det är inga små rörelser. De tror att det är den här flickan som springer här. Som gör de fenomenen då. Nu har vi kameran där, så att om något sånt där skulle hända så fångas det ju där. Tänkte om jag ställer in den här innanför. Ja. Trick. Kan du komma in här, du som brukar slå här? På draperiet. Om det är den lilla flickan eller vem det nu är som brukar vara här och busa och slå på det här draperiet. Hitta. Står du bakom draperiet eller kan du komma in här och slå på draperiet? Egentligen kanske någon ska gå och ställa sig innanför. Bara för att illustrera att man är bakom. Ska du prova att stå där inne? Jag kan stå. Så säger vi som att du står i duschen typ. Leka fick jag nu. Okay. Ja, vi leker med dig här. Kommer, fick jag nu. Ja, kom. Jag står här. Men slå i draperiet först. Nu står jag här och slösar vattnet. Om det är mannen som inte gillar att man slösar vatten. Slå på det här draperiet. Om du är här inne. Du har gjort det flera gånger innan till de som bor här. A ride. Bra, slå på den här nu. Niklas är där inne. Se till att han kommer ut därifrån. Orb. Ska jag kolla om vi får någon ljusfenomen. Dags att be, säger den. Vad vill du för någonting? Ånga pratar du nu om. Är det varmt där inne, Niklas? Ja. Steam, säger jag nu. Get out. Gå ut. Ska testa en sak, Nicke. Jag och Johan backar ut. Du får stå själv där en liten stund. Okej.
Om vi backar ut så har vi den kameran igång. Så jag kommer att slå på det här draperiet nu då, när jag står här. Ta all kraft du kan. Kom på vattnet och stäng av här. Slå i draperiet. Ta all kraft ni har och dra till i draperiet nu. All kraft i draperiet nu. Får vi se om det stämmer nu, för nu är det han själv där inne om den här flickan eller pojken. Vi slår på draperiet, kanske när vi var där att inte ville det. Men vi har en kamera igång, så slår den. Då måste den slå från utsidan och in mot Niklas. All kraft i draperiet nu. All kraft i draperiet nu. Känner du någonting där? Nej, Inget? kom så här, ingenting. Ingenting? Nej. Men nu har du ändå duschat på det sättet som familjen också. Men vi sätter tillbaka draperiet som det är. Vi rullar ju här hela tiden, så Ja, skulle precis. det hända så fångar vi det med kameran. Precis, och nu har jag fått upp lite ånga där. Det blir väldigt, väldigt varmt där inne också. Ja. Så ser vi också om det rör sig av på någonting, på något Ja. sätt. Vi går upp till vardagsrummet. Ja, Vi tappade kökskameran alldeles nyss. Kökskamera. kökskameran. Ja, men vi är precis på väg upp. Vi går upp då. Det är intressant. Säg till när den kommer tillbaka. Den har redan kommit tillbaka. Den var borta i ungefär 30 sekunder. Okej. Men om det händer någonting, vi får kolla, vi har grejer på sängen. Ja. Ja, just det. Kom rysningen gå till. Ska vi kolla sängen först då? Allt är normalt, men det luktar konstigt här. Fick du en doft här, känner du? Jag tycker det är nybakt. Eller hur? Precis. Nybakt luktar. Nybakt. Det luktar lite här inne uppe innan. Ja, låter det vara så här. Det här verkar ju vara fortfarande. Larmet har ju inte gått på sängen där heller. Nej. Ska vi gå ut till vardagsrummet? För där är den här gunghästen som sägs röra på sig. Ja, jag tar med Spirit Vibesen, det kommer vi stoppa här vid den här gunghästen. Och så våran PDA här, Paranormal Direct Answer. Så grönt eller rött, svara på frågor. Jag byter ut podskripten så kör jag avlösen där inne. Ja. Det är ju till höger den här Här står den ju. gunghästen är. Jag lägger den uppe på här, ifall den här rör på sig. Så kommer den här då ta rörelserna. Ja. Vi ser om jag stampar till. Men på den här gunga förhoppningsvis så faller den också av. Mm. Så vi har flickan eller pojken här som brukar leka med den här gunghästen och som har fått den här gunga tidigare. Skulle du kunna göra det nu? Sätter ner den här också. För ja och nej här. Backa lite grann. Har vi någon med oss i det här rummet? Jag har spiritboxen redo. Jag tar en liten session här bara. Mm. Kan du gå fram till den här gunghästen? Nej. Nej, fast det är en man. Mm. Den är mannen som är här. Är det du som gick ut i ladan och tog ditt liv? Svårt sjuk. Svårt sjuk. Fick du reda på att du var svårt sjuk och så gick du ut i ladan och tog ditt liv? Är det dig folk brukar se som står ute på gården, i fönster och lite överallt? Sa hon Eriksson eller Fredriksson? Mm. Vi tog in ett föremål från andra huset hit. Den lampan ställde jag på bordet. Den här. Det är då familjen säger att det brukar hända ännu mer saker. Tycker du inte om att den här lampan är här? Gå nu. Gå nu. Ja. Det luktar nybakat hela tiden nu. Mm.
Vem är det som får det att lukta så här gott i den här byggnaden? Säg ditt namn, du som får det att lukta så här gott. Det här är också intressant. Jag menar, vi har de här fenomenen som sker. Just nu känns det som att vi pratar med ganska många runt omkring här. Ja. Men jag vet inte fortfarande. Det vi försöker fokusera på när vi är här, det är också det här vad han upplever. Mm. Är det verkligen en liten flicka eller är det någonting annat som har genererats från någonting helt annat? Mm. Och vi fokar nu mycket på de här fenomenen. För det är ju de här som sticker ut. Det är gunghästen, det är sovrummet där, vi har duschen där nere. Och vi har ett till sovrum sen där uppe där en garderobsdörr brukar öppna sig. Precis. Och där flyttas också föremål. Det är kepor som hamnar på helt olika ställen. På avlösa här, får se. Någon här arg fick jag upp bara. Är du arg för att vi är här? Gillar du inte oss? Kan du få den här hästen, gunghästen, att gunga till en gång för oss? Du har fått den att gunga flera gånger tidigare när familjen har suttit och varit här. Just nu som jag känner hotspoten, det är bara hans rum. Ja, just Det är det. rysningar, det är allting där. Allt är väldigt fokuserat i hans rum. Men ska vi gå upp? Vi låter hästen vara där också framför kameran. Ska vi gå upp en våning? Och känna av bara hur det är där uppe med den här garderobsdörren som ses öppnas. Ja. Vi provar det. Ska vi låta spritvaisen vara kvar? Den var kvar. Ja. Ska vi gå upp? Okej, börjar bli intressant tycker jag nu. Ställer mig här kanske då. Och här har vi ju den här garderoben som sägs öppnas och stängas. Och den här kepsarna brukar flytta och byta position då. Någon som är här uppe som kan öppna den här garderoben. Också de här speglarna har ju vält. Ja, precis. Vi startar den här också. Ja. Sätter den där. Speak. Speak to us. Det vet jag inte vad det var. Jag tycker det är som något svart litet som... Jag trodde det var din skugga. Kan du göra det en gång till, Niklas? Är det det? Ja, kan vara den jag såg då. Kan vara jag. Ja, kan vara den lite. Speak. Speak to us. Speak to us. Om du är där inne, ta all kraft du kan och bara knuffa upp dörren till oss, är du snäll. Ta all vår energi, vi som är här inne. Dränera kamerabatteriet, ta allting från all teknik. För att du ska kunna öppna den där dörren. Skulle du kunna göra det för oss? Om det är den lilla flickan som är här och gör de här sakerna. Skulle du vilja leka med oss och öppna garderoben så kommer vi leka kurragömma med dig och gömma oss. Så får du leta oss. Försöker lyssna samtidigt du pratar på hela huset. Vi hör droppar, vi hör någonting som slår här ute. Alltså man hör väldigt, väldigt mycket. Mm. Men det är återkommande, samma sak hela tiden. Så det är inte någonting paranormalt. Nej. Kan du flytta på en kepa som hänger här på väggen då? Jag får inte samma obehag här heller. Man tänker det är hans rum där nere. det är hans rum. Hittills, eller hur? Men ska man gå på instrumentet säger vad vi känner. Ja, Så är det där nere. Men precis. sen om det rör sig genom hela huset så har vi tur så tar ju kamerorna om de här fenomenen sker. Mm. Men just där inne verkar det som att det är centrerat. Och jag tror, jag har en liten teori det att den här lilla energin som är där använder han otroligt mycket. Han har säkert jättemycket energi. Så det är därför den är i det rummet. Att han blir som batteriet till det. Blir batteriet, ja. Jag menar, lugnar inte ner sig får man ju göra någonting helt annat. Mm. Skulle satt en PNB mot den här dörren.
Så om du vill kan du gå förbi här och kommer att spela melodi till dig. Eller öppna garderoben där. Så låter vi den kameran jobba. Lenny säger det också nu. Och det är så här det blir ganska intressant. Det är så mycket fenomen på olika ställen här nu. Och de tycker jag är så fascinerande. Så de här vill man ju dokumentera. Kan vi hitta en logisk förklaring till dem så är det ännu bättre. Vi har försökt allting här under dagen och titta på det. Men det är ingenting som vi kan hitta en logisk. Den där har varit stängd sedan vi stängde den. Okej. Vi går ner. Det är som jag sa tidigare att i den här trappen hör de ju spring också. Folk som springer upp och ner på nätterna. Det knakar lite grann som man går. Så här lär man ju inte missa. Nej, precis. Här är det en helt annan känsla när man kommer ner. Ja. Jag håller med. Man dras till det där rummet. Ska vi gå in igen och testa? En till sektion. Jag testar Ghostbox där inne då. Ja. Jag har med mig parallellt avlösen som jobbar. Får vi se då. Nu är vi tillbaka här igen. Du var ju under sängen tidigare. Vi hittade det. Wow, direkt. Du var under sängen tidigare. Ja. Bra, tack. Direkt du sa det. Så Och rys. Bra. Kan du komma upp och sätta dig på sängen här? Om det är en liten flicka så behöver du inte vara rädd för oss. Vi ska inte göra illa eller någonting. Det är bara komma upp, sätt dig på sängen. Så kan vi prata du och jag. Starta Ghostboxen här. Gör det. Jag har avlösen för ligga där. Mi fick upp. Vem är du? Ghostboxen funkar som Spiritboxen fast det är bara digitalt. Den lilla flickan som är under sängen, kan du komma upp och sätta... Aj. Jag vet inte om du sa det. Jag vet inte vad du sa. Eller vad sa den? Så den lilla flickan som är under sängen, kom upp till oss här. Ser du nallen där? Ser du en tekanna jag satte till dig? Det här bruset, jag lägger den här. Nu säger jag vad du heter till oss. Kolla, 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 kolla. Wow. Bra, gå nära den. Wow, glöd upp båda. Båda. Det är bara sätt dig bredvid den och prata. Så kanske vi får höra din röst. Som att den gick. Ja, men inte orkade riktigt, så det. Det är bara som vek undan. Konstigt, jag brukar inte få till med någonting. Men i huvudet hela tiden, vet du, ett flicknamn som går. Alltså, som håller på nu säkert i 10 minuter. Men nu måste jag bara säga Lisa. Får jag för mig. Okay. Lisa. Som bara går runt. För vi har inte fått igenom Lisa någonting, va? Nej. Lisa, om det är det du heter, kan du röra vid någonting som är på sängen? Vad säger, ska vi lämna det här? Jag tycker vi lämnar... Ta med den där. Ta med den, precis. Men vi lämnar alla björnar, för precis fångar i kameran ifall det. Och larmet kommer ju gå, och den kommer ju hålla på tills vi kommer tillbaka i så fall. Ja. Så vi går ut till byggnaden jämte. Och se ifall vi kan se den här mannen som... Och det är en massa andra som står i fönstren där. Ja precis, för Lenny har ju koll på om grejer händer inom PNB börjar spela eller någonting annat. Ja. Men det är kallt ute så vi måste ta på jackorna. Vi får ta på jackorna. Och så går vi ut. Yes. Nu går vi iväg, vi har en massa grejer i fickorna. Vi tar också med SLS-kameran, vi tar värmekameran. Vi ska titta på allting. Mannen som hängde sig i ladan. Vi ska också titta på där han har synts. Ja. Runt om här. Så vi ska få uppmappningar. Så vi kollar på allting. Instrumenten är fortfarande igång här. Lenny har full koll på det här. Så han ropar Johan du har en walkie-talkie på dig så vi kommer höra allting. Vi går ut här. Vi går in, vi kör både SLS-kameran och värmekameran samtidigt då. Så har vi samtidigt igång allting.
Och det är det här huset de säger att de ser folk stå här inne. Någon som är här? Det är intressant, en ljudstake igång. Ska jag släcka den? Gör det. Har vi någon här inne som brukar stå vid de här fönstren och titta ut? Han har ju sett stå här Ja. och titta rakt på personen hon kom in. Bara stå. Om du står där Niklas, se om jag kan få en uppmatchning på dig. Se om vi kan få han jämte dig då. Du som brukar stå här, den här mannen. Kan du komma in här? Troligtvis du som har byggt det här huset. Ställ dig jämte Niklas där. Hörde jag kvinnoröst i lurarna. Gjorde du? Vad äckligt det var. En kvinnoröst är det. Vad sa du? Det är en kvinnoröst, jag hörde inte vad hon sa. Jag hörde en kvinnoröst i lurarna. Vad hon säger? Nej, jag bara typ som en kvinnoröst hörde jag att det var. Åh fy fan. Är det en kvinna som är här? Som Johan precis hörde. Kan du ställa dig jämte Niklas i så fall? Vad är det för grader? Jag har 0 grader inne i byggnaden här. Ja. Den här kvinnan som hördes nyss. Kan du ett högt ljud i den här byggnaden är du snäll? Vart är du nu? Jag ser ingen värme eller kyla eller någonting. Inget. Som sticker Vänta, ut. vänta. Där! Dök upp någonting. Där på den handen, precis. Här. Där försvann det. Du slog det med... Du slog det, men det var någon läge. Det såg ett litet barn, Niklas. Okej, men då tar vi fram. Jag tar fram kommunikation. Fick du det där? Bra. Det kommer rysning samtidigt när du säger det. Det är bra. Kan du komma tillbaka igen? Behöver inte vara rädd för oss. Vad heter du? Vad var det den sa? Den var... Varför vill du hyscha oss? Pratar vi för högt här inne? Då höjer jag den här till max. Om du hör det här bruset. Ska man hyscha oss en gång till då? Wow. Gå! Ja. Där, oj, där! Nu har det ovanför det. Stå där. Litet barn som är under din hand. Rör din hand typ. Bra. Använd den här. Försvann igen. Stå. Ni står eller någonting. Arg han lät. Jag vill ha hit de här barnen. Nu, tillbaka, fast på andra sidan. Nej. Jo, där. Bra. Bakom din rygg nu. Men det där ser inte ut som någon barn. Det är som någon som börjar klättra på din rygg, Niklas. Klättra upp. Ta min kepa, slå av min kepa, dra i min jacka. Stygg. Coolt, det kommer som en kyla upp efter ryggen. Ja, nu, den vandrar upp längre och längre efter din rygg. Med huvudet, händerna rör din hand där. Den rör din hand där, Niklas. Han satt på huk, va? Han satt på huk, nu står han upp. Vilken smäll någonstans. Om det är dig vi ser nu. Det här lilla barnet som är i andra huset. Gör någonting. Dra i min jacka. Han står bara bakom dig. Gör ingenting. Han står och slår lite mot ditt ben eller mot din hand. Mot ditt knä. Lite så här. Det var en till. Nu måste vi lyfta handen. Ja, Nu lägger han sig. Vad fan gör... Kolla. Nicke försvann nu. Nicke fram. Den ligger på dina... Efter golvet typ. ska jag flytta.
Så är det en glas ner och kryper efter golvet. Men nu är det en annan som står där. Nu... Nej, försvann. Hej! Det var ett barn. Ja. Hej, vi hör dig. Heter du Lisa? En till, fast den är där nu på den sidan. Den står upp på bänken. Det är också ser ut som ett litet barn. Det är 2 ungar här. Är barnen här nu? Ni som gick bort här utanför. Ser du Johan? En som sitter på golvet. En som står på bänken bakom den, Niklas. Mamma kommer. Mamma, någonting. Mamma kommer. Ja. Wow, jag tyckte det var svart skugga bakom dig Johan. Jag har ett ljusinsläpp där, det blockades ut helt plötsligt. Det är inte du. Mamma kommer. Okej, och mamma är här. Kom in här nu också och prata med oss. Det är sjukt. Alltså en som sitter fortfarande, en som är där. Och båda små. Kan vi få namnet på er? Vad heter ni? Kan du ställa dig upp? Vad händer om jag går i bild? Kommer de vara kvar tror du? Ska jag prova? Ja, prova vi lite. Ja, det är kvar. Kvar sitter där nere på bänken. Jag kommer se själv. Sitter lutandes. Nu vet inte fan vad som händer. Det där är inte... Nej men nu händer något. Den kryper efter. Och där borta. Jag går dit igen. What? Du som var här. Gå ner mot bänken där. Efter golvet typ. Eller där. Nu är det dags för dig att visa dig för oss. Vi vill gärna se dig. Om det är den här mannen som är här nu. Ja! Fast det var 2 stycken som Ja. sa det samtidigt. Hörde det? Jag ryser som fasiken här. Brukar ni prata med en pojke i det andra huset? En till. På andra sidan. Där står det igen. Det första lät så neråt. Försvann. Alltså hoppa neråt. Hoppa ner. Vad sjukt. Är mannen här? Som har synts. Gå in i det rummet också för att kolla. Där uppe, vänta. Bert. Ett namn. Oh, Bert var det någon som sa. Bert. Ja. Den är mannen som tog sitt liv i ladan. Är det dig som folk brukar se här utanför? Jag skulle vilja testa en grej Tony. Ja. Stänger den här. Jag skulle också vilja testa stå där vart den här ladan brann ner. Ja. Bara på marken där ute. Ja. Och se om det är något som dyker upp bredvid mig där. Så vi testar det innan vi går in i ladan. Ja, vi gör det. För det här är rätt intressant. Vi har 2 energier som rör sig här. Ja. De kommer igenom hyfsat bra. Men det är fortfarande för mycket frågor. Men det är nästan som att är det ändå 2 barn och sägnen är ju där. Och det är ju inte så långt. Vi kan ju bara gå dit innan vi går in i ladan. Ja. Vi går ut. Så om det är ni som gick bort där ute så följ med oss. Som ni ser så står vi precis utanför bussen. Det ni hör nu är också våran värmare till bussen. Men vi har en ganska bra bit till själva... Fan, var det någon som stod där? Fönstret. Rikta Kinecten dit. Någon stod på altanen här. På altanen? Ja! Det var en full skugga av en människa. Va? Stå stilla, kolla här. Alltså det där var sjukt. Ja, nu fattar jag vad hon menar. Var stod den? Så här. De stod där? Ja, där, vänta. Fasen, jag fick den. Här stod det en gubbe och tittade på oss. Det var precis där du var, hörru. Ja. Så var det en som stod, men den försvann lika fort som den. Och jag förstår nu, det jag såg var bara svart. Men det är just den här hållningen, du har helt armarna efter sidan och så här, helt... Stod och tittade bara. Bara stod så. Jag tänkte, nu har någon kommit hit. What? Så jag bara, först tänkte jag, nu... Kolla där. Kan du komma tillbaka, den mannen som brukar stå här? Jag såg dig nyss. Nu förstår jag vad de pratar om här. Och det här har vi varit med om så många gånger när vi gör det här, att man ser det,
Man får det bekräftat efteråt, men vi får det aldrig på film. Men vad sjukt, nu tror jag vi hann med det faktiskt. Okej. Det sjuka är att du ändå säger det. Vi går hit och du ställer det och sen bara för Nej, men det är 2 alltså- sekunder bara som... Och sen bara försvann det Ja, från men din för sida. när jag står där så blir jag så här, ägarna är tillbaka. Ja, vad så jag tänkte. Ja, det var så jag tänkte. Var så tydligt. Ja, alltså tänk dig en svart skepnad Ja. som står bara och tittar på oss. Så inte om det var man eller kvinna eller... Nej, svart skepnad. Svart skepnad. Men just hållningen med armarna bara efter sidorna. Så här. Inte stå så här och Nej. något sånt, utan Bara står. står helt så här. Men det är ju det här de har pratat om. De har sagt det. De ser den här mannen. Han står här på gården. Han tittar runt hörnen. Han är i huset. Han är i fönstren. Han är överallt här. Och nu förstår jag vad de snackar om. Han var så klart och tydlig där borta. Det var sjukt. Men det är coolt att Celeste tog den efteråt. Visa dig här ute och det ses att den här Norrbottensgården låg här. Precis. I anslutning till ladan. Sätter vi igång och scanna. De här barnen, om ni är med oss nu, kom hit och prata med oss är du snäll. Titta vad ni sa där. Om ni hör mig nu, så kom hit och prata med mig nu. Kommer, fast det här var mannen. Ja. Den där mannen då, som är här, som vi såg precis, kan du komma hit och stå bredvid mig? Ställ dig bredvid mig här nu. Om du ställer dig där så kommer vi att se dig också. Okej, de kommer inte igenom här heller så. Vi gör så, ska vi gå till ladan och testa och se om vi kan få kontakt med den där mannen. Du kanske kan se han också. Energiminnet av honom, om inte annat. Vi testar. Du ser som att han har hängt sig här från någon av de här balkarna. Ja, precis. Vi riktar upp SLS-kameran och ser om vi ser något. Den mannen som tyvärr valde att avsluta sitt liv här. Finns du kvar här? Där uppe, vad får jag tag? Vad är det? Vars? Däråt? Vi är tvärtom, ja precis. Kan du komma tillbaka igen? Bara för en kort sekund såg jag. Om du tog ditt liv här inne, kan du visa vilken plats? Vart var det? Jag fick bara en snabb. Jag ska bara kika lite mellan husvagnarna här. Någon som gömmer sig här nere? Får gärna visa dig om du är här. Kasta någonting. Såg du den? Där? Nej?
Gömmer du det här bakom? Alltså det visar sig, alltså det som är här visar sig bara kort. 1 sekund stod och så var det uppe på väggen och sen borta. Så kommer den sidan också. Är du här? Jag startar kommunikation här bakom. Ja, gör det. Inget. Den är mannen. Kan vi få namnet på dig? Heter du Bert? Hermansson i efternamn, stämmer det? Inte riktigt. Inte riktigt. Nej. Och sen Okej, jag kanske har det fel då. Vi hörde från tidigare ägare att det eventuellt kunde vara, eller så jag förväxlade. Jag får ingen uppmappning alls här på det. Bara dig, men ingen annan. Okej. Kan du smälla någonstans så vi vet vart du är? Var det någonting här? Ja. Var det någon som var i husvagnen eller? Vet inte. Niklas, ska vi testa att gå in till huvudhuset igen? Ja. Och så går vi till rummet med knäkten. Det är inte så mycket batteri kvar för det. Precis. Och kolla om vi får uppmappning på SLS-kamerorna. Ja. Här lyser ju allt. Inget larm har gått igång. Vi är tillbaka här igen. Är du under sängen fortfarande? Här är Niklas. Du som brukar prata åt den pojken som är här, som har sitt sovrum. Skulle du kunna visa dig för oss en gång bara? En liten gång. Ingen uppmappning på SLS-kameran här. Ska bara prova skjuta en gång under sängen här. Ingenting. Nej, precis. Men det måste vi också tänka på när de ändå ser en skepnad. Fan, nu var han där. Han var fan bakom bilen. Va? Ja, helvete. Ja, du ser mycket mitt i. Fan, jag vill också se jävla gubben. Men det är för att jag tittar omkring. Jag tittar ut hela tiden. Nu har det en svart skepnad bakom bilen. Medan vi håller på och fixar och tar lite jackor och det. Så nu tittar jag ut på samma ställe. Där, men nu står han bakom bilen. De som bor här, de har 2 bilar som lämnar en bil kvar. Nu stod han bakom bilen. Vi har tyvärr inget övervakare ut här. Det är jag som ser det rakt ut. När Johan håller på att ta sig jacka och vi ska gå in igen. Det är rätt intressant. Jag vet inte varför han visar sig för mig. Det är som du sa, du vill också se det. Jag förstår det. Men jag är ju också en sån här person. Jag tittar åt... Det kanske säger att jag, som att jag är nonchalant. Men jag jobbar med allt. Ja. Jag låter kroppen känna, men här vrider bara på huvudet. Jag ser han stå där och så bara... Samma mörka gestalt rakt ut här. Så jag tycker det är skitigt. Han går ju runt här. Man kommer inte in hit, verkar det som. Nej. Men det som vi har fokuserat också under hela kvällen. Vi har sett mer det här med barnet. Och det verkar ju vara barn kvar här. Det verkar vara barn. Alltså allt som ägarna berättar, det är 2 barn. Vi har fått igenom en kvinna och du ser den här mannen ute på gården som går runt. Och den här som eventuellt då, om det är samma man som har hängt sig inte, det vet vi inte. Eller om det är 2 olika män. För det är en som lite mer aggressivare ton också. Men det är lite så här, det är också, man måste ju tänka att det är deras mark. Och vi försöker få lite rätsida till de som bor här. Vad det är som kan påverka han. Eftersom de också ger han ganska negativa tankar. Så den är jättesvår för oss. Jag kan inte riktigt sätta fingret på varför den energin ska göra det. Men vi ska testa lite till tycker jag. Vi ska lägga ut en pyramid vi har. The Pyramid of Truth, om man säger så. Pyramiden av sanning.
som vi kommer köra. Jag kommer ställa den där inne och vi kommer inte vara i rummet. Nej. Vi kommer stå precis här någonstans. Ja. Och den här kommer vi då skjuta ut på varsin sida strålar som känner av om någonting bryter den här så kommer den börja indikera med grönt eller med rött. Och då kommer den pipa och ha sitt eget liv där inne. Så jag placerar... Då väntar jag här ute då. Japp. Som ni ser så blev det grönt och så rött. 2 pip. Så den här kommer få ligga på sängen här nu. Om den här flickan, eller vad det nu är, så Johan kommer få stå och rikta in den kameran mellan oss 2. Det vi har gjort nu har vi placerat ut den här. Och den känner ju av om någon rörelse kommer på sidan av den här. Så om den lilla flickan är där inne vid sängen. Vi är inte inne med dig där nu. Du kan komma fram. Du kan röra vid det där som blinkar där på sängen. Det är ingenting som är farligt. Men får den lysa grönt så kan du ta som att det är ja. Och om det är rött så kan det vara nej. Och som sagt, det är inget farligt. Du får röra den hur mycket du vill. Vet du hur vi gör? Vi har ju en bil som går på statiskt. Om du tar den, placerar den in under sängen och ser om den kan rulla ut till oss. Om hon kan få den att komma ut till oss. Testar det. Vi testar det. Vi kommer lägga mer leksaker till det där. Så ska vi tänka på att det krävs statiska fält för att den här bilen ska gå igång. Vi kommer inte själv vara i rummet. Tony kommer lägga in den under sängen. Jag lägger den från där jag hade... Nu gick Tony förbi som ni ser. Jag sätter den här då, där vi hade det statiska fältet då. Ja. Är den under sängen? Ja. Får du leka med den om du vill. Det där var Tony igen som gick förbi, så ni ser hur känslig den är. Den tar direkt, så nu är det därför inte vi är i rummet. Så nu har vi lagt ut en leksaksbil åt dig också. Du som är under sängen. Det kommer rysningar när du kommer ut. Alltså? Bra. Du behöver inte vara rädd för någonting som jag sa. Surprise. Fick jag på avlysen. Okej. Okej. Vill du leka med oss här? Lek med den här bilen som är under sängen och kör ut den till oss då. Truck. Perfekt. Ja. Lek med den. Lek med den där bilen. Van. Van också. Ja. Bra. Nu har vi tilltalat det här med väldigt vänliga röster, som att det är ett barn. Men ska vi testa någonting annat då? Ja, prova lite mera att inte ett barn då. Du som ligger under sängen i det här rummet, som påverkar personen som ligger under sängen. Kan du göra ett ljud där inifrån? Me inside fick jag. Jag är på inne i. Det negativa som är i det där rummet. Där kommer det. Wow! Direkt. Det negativa. Okej. Tog över tröskeln allt. Ja, det där var ju obehagligt. Det negativa. Du fick bilen åka ut. Kan du få någonting? Det negativa som är där inne. Som påverkar den pojken som sover där. Nu pratar jag till dig. Det är ingen liten flicka som är där inne. Det är någonting annat. Abort. Abort. Är du rädd för oss? Om du är rädd för oss så kommer jag komma in till dig nu. Du kastar någonting här inne mot oss. Fick ju bussen här åka iväg. Det var ju sjukt när du sa det. Negativt. Vi börjar prata om att det är någonting annat. försöker, det är inget barn. Nej, vi försökte adressera det som att det vore ett barn, men det lyssnade inte. Det som är här inne med mig nu, som får du den här, så till att den här bussen åkte ut. Kan du stänga den här dörren och stäng in mig här tillsammans med dig? Har du sån kraft att kunna smälla igen den här dörren? Det är rysningar inne alltså. Det lät som någon sa någonting. Det är rysningar inne alltså. Det är rysningar inne alltså. Push. Ja, knuffa mig. Eller knuffa någon här inne. Knuffa igen dörren. Knuffa bussen.
Vad var det? Vänta. Det är den. Det är den eller? Vänta. Jag sa knuffa bussen. Den försöker knuffa bussen. Shit. Det var en röst innan Tony, här ute. Alltså? Något sånt. Ja, men den hörde jag med. Det var det vi Det hörde ligger innan. och slår mot... Den vill trycka iväg en. Get out. Vi kommer inte gå ut härifrån förrän du säger ditt namn. Vem är du? Och den börjar vibrera mer i bussen, Tony. Gör det? Mm. Lägger ner en PRS här på golvet bredvid. Ja. Chills. Melody. Melodi. Okej, Robert fick igenom namn här också. kan ju vara så att PMB går igång där uppe också. Stark. Dimma. Visa dig som en dimma här. Spela på melodin här uppe i andra rummet. Om du är där vid garderoben. Jag står här och tänker på en sak som känns ganska makaber, men när vi kom hit tidigare idag så var den här dörren stängd. Det är ingen där inne. Det som också finns på den här dörren, det är en hasp. Va? Var? Högst upp till vänster. Är det så pass negativt där inne så de till och med låser den här dörren ibland? Och stänger in det. Stänger in det. Förstår du? Ja. Det är ganska sjukt. Vänta. Det är bussen. Det är bussen. Lyssna. Ja. Den ökade i farten när ni pratade om aspen. Ja. Det var sjukt. Så de i familjen väljer ibland att stänga och haspa den. Så det kan vara att den här dörren, de kanske glömmer bort att berätta att den här dörren också har... Vad fan var det? Glömmer bort att berätta att den här dörren också har... Vad fan var det? Glömmer bort att berätta att den här dörren också har... Precis när vi pratade om det. Någonting förflyttades. Vad var det som... Någonting förflyttades i lådorna här. Eller om det var något lock eller någonting. Det var som att de slog någonting i. Är det du som gjorde det där? Så stäng ett av blocken här. Om inte du tycker om att vi kommer närmare sanningen här. Att familjen till och med försöker stänga in dig. Det låter som att den håller på att poppa popcorn, den där bilen. Men jag låter den svara när ni pratar. Jag vet. Ja. Det blir bara mer och mer varje gång vi nämner det. Ja. Vad är där inne som gör att de måste haspa dörren till och med? Jag såg inte, den har jag inte tänkt på. Nej, jag såg det nu när jag står här och tänker på vad de har där inne. Att det är så pass att de... I am the voice. Jag är rösten. Vem är du Ja, som... men det är rösten, han hör ju rösten. Som får röster till, som säger saker till Jo, honom. men vem är det? Vem är du? Kolla. Den bara Ja. vibrerar bussen här nu. Boy. Gissa. Fick jag upp lite så här nonchalant svar. Jag tror du är en mörk energi som har genererats på den här platsen av någonting väldigt, väldigt negativt. Jag tror till och med du sa till den här mannen att gå ut i ladan och häng dig. Har jag rätt där? Sluta, säger han. Och så ökar det bara. Ja. Lyssna. Den vibrerar ännu mer. Och du försöker bete dig som att du är ett litet barn. Så när pojken ska kunna prata med dig. Nu fick jag vajar igen. Men vi kommer säga till de som bor här att det pojken pratar med är ingen liten flicka, så han ska sluta prata med dig. Det på la sig. Ja, bussen också. Okej, ska du göra något starkt och stort så gör det nu.
För du är inte rösten i det här huset någon mer. Ska jag så här. Om du har sån styrka så kommer jag rikta en sak ut här. Om du kan manifestera det utan att vara rädd för mig, så kom in hit. Gå förbi den här och få den att blinka. Då vet jag att du är ute i hallen och lyssnar på allt jag säger just nu. Så om någonting går förbi den här pyramiden, också en prototyp vi testar just nu. Och det betyder att om någonting bryter strålen här fram så ser ni hur den börjar lysa upp. Att det är någonting av densitet som rör sig. Vad är du? Scratch. Chills. Du får riva oss hur mycket du vill. Men det kommer inte påverka det jag kommer säga till de som bor här. Så det är lika bra du lämnar den här platsen. Kryper tillbaka där du kom ifrån. Vad sjukt, det känns som någon drog ett finger i nacken. It's 1 minute beside you. Det känns som någon drog ett finger i nacken på mig. Ta fram, jag ska se om den är höga EMF i mig nu. Ställ mig lite bakom mig, bara som jag får någon. Devil. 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 Right devil. Även om du säger sådana ord så skrämmer inte du mig. Det krävs mycket, mycket mer än det. Jag kommer den här mot dig då. För jag tror du gömmer det här. Du vågar inte gå ut ur det här rummet. Kasta ner nallen där då. Nu är Niklas där. Stäng in han. Hörde ni? Den ökar. Den ökade. Ja. Do run. Jag kommer inte springa härifrån. Vad är det? Det lät som någon gjorde ett ljud. Typ så här. Här bakom. Wow. Oh, direkt. 1,3 05. Ännu högre. Vi. Här är lite högre. Precis här ljudet kom. 05 här nere. Och det här är också en teori inom det paranormala att det elektromagnetiska fältet stiger när energierna eller den entiteten nu vill göra någonting eller manifestera eller vad som. Är det någonting mer du vill göra innan vi går härifrån? Spring på ovanvåningen. Man har ju hört steg där uppe. Knacka i väggarna. Nu knacka så här. Nej, men tänk så här. Av allt som händer här så luskar vi fram någonting väldigt, väldigt bra. Vi ska berätta till familjen att det är inte en liten flicka. Nej. Det har vi kommit fram till. Och det jag tror också, den här mannen som vi ser här, jag tror han går omkring och skyddar dem. Att han håller sig på utsidan och... Han går inte in hit för att det är någonting negativt i det här. Ja. Men det är ju som sagt en hasp på dörren. Man förstår att det är någonting som de inte vill släppa ut därifrån ibland. Det kanske är så pass att den här dörren bara håller på att slå för att någonting vill ut därifrån. Ja, det är en intressant teori. Men vi berättade till dem så får de reda på det. Ja, vad vi kom fram till. Helt klart. Vissa utredningar så händer ingenting och vid vissa händer allt. Utredningen i norr överraskade oss kanske ännu mer när vi började analysera materialet än när vi var på plats. Familjen i huset berättar tidigt om sina upplevelser och vi kan nu i efterhand säga att vi lyckas dokumentera ner en hel del av det som familjen upplever. Tidigt i utredningen lyckas vi få med en energi som familjen känner av nere vid duschen, som skapar en skugga i våran övervakningskamera. Det var något speciellt i ett av barnens sovrum nere vid köket, där Tony känner av ett statiskt fält som även vår utrustning gav utslag för under sängen. Är detta den mörka energi som sonen känner av i sitt sovrum?
som också gör att en buss som känner av statiska fält åker ut från sängen. Är mannen som Niklas såg den man som hängt sig i ladan, och är även han som pratar med barnet i sovrummet? Det kanske mest intressanta fenomenet som händer, som vi aldrig tidigare lyckats dokumentera, är ett poltergeist-fenomen. Energin har så pass mycket kraft att kunna trycka ner låshakarna på våra utrustningsväskor, inte bara en utan 2 gånger, samt flytta kablaget uppåt i väskorna. Detta gör att vi nu i efterhand är helt tagna av vad vi faktiskt lyckas dokumentera ner den kvällen. Vår teori kan vara att den man som hängt sig i ladan fortfarande är kvar i och runt huset. Vår rekommendation är att familjen kontaktar ett medium som ser till att barnen i familjen får det lugnt och att den energi som fortfarande är kvar ska få komma till den plats som den hör hemma.